God morgon. Då ska vi bestiga berget och flyga här i Algodonales. Och här är något av det najsaste som finns här i Spanien med de här fontänerna. Ett grymt källvatten. Vi ses sen. Då ska vi upp till toppen på det berget ska vi till. Blåser från öst. Här är byn. Vi startar vid. Ska försöka gå långsamt upp. Jag har inte svettat så mycket. Jag har bara 2 liter vatten med mig och klarar mig hela dagen idag. Det finns inget vatten att fylla på berget heller. Häng med! Där borta startar vi. Nu är vi här. Ska vi försöka komma upp igen. Jag tror det heter Otivar. Fina ord där. Jäkla fint här. up, have a takeoff. Hittar någon sista trafikblåsa. Klockan är 5:30. Snart flyget i 5 timmar. Vi är på väg hem till Algodonales igen och runt där borta och antagligen kommer jag landa här nu så får gå det sista, men det blir gött. Jag tänkte landa vid den byn där, Sahara heter den, jag har aldrig varit där. Ja, det där var ett riktigt roligt flyg. Kanske det roligaste i alla fall i oktober. Vandrar vid sjön här. Se om man kan bada lite kanske. Jag gillar ju att korsa sjöar ibland. Det är kanske smutsigt vattnet eller något. Ja, grym dag. Så. Solen är igång och vi är framme i Algodonales. Äntligen plats.